allihopa. Vi är ute på fiskeres. Jag och Patrik. Patrik, a.k.a. Mr. Borrebutiken. Han har ni träffat förut. Han sitter bakom kameran. Vi har tagit båten med oss och är på väg till... Kama. Kama. Det är väl lugnt. Till det här stället som håller Sveriges bästa abborrfiske. Sägs det. Vad jag vet i alla fall. Det ska bli sjukt kul och vi ska vara här i dagarna 3 och försöka plocka en 2 kilos. Alltså vi åker hit för att fiska och få mycket fisk, stor fisk och ha roligt fisk överlag. Så 2 kilos är väl inget måste, men det skulle ju vara en fin bonus i alla fall. Så är det med det. Vi har en bit kvar. Vi ska stanna här. Jag vet inte varför jag berättar det här. Vi ska stanna här och skita. Nej, du ska skita. Jag har inte sagt någonting om att skita. Nej, jag måste skita om vi ska fiska hela dagen. Så då vet ni det. Det ska hur som helst bli jävligt roligt där i alla fall. Och ni ska få följa med alla 3 dagar. Vi... jag är för trött så min hjärna funkar inte riktigt nu. Vi gör så här, vi filmar lite när vi kommer fram och sådär. Så ses vi sen. Ska vi fortsätta köra lite bil. Ha det gött! Tja hörni, nu är vi äntligen på sjön. Filma inget vid trailing och sånt, för vi vill bara ut. Och här sitter Patrik och tacklar upp. Och ja, då blir det lätta skallar. Och jag kommer börja med en Gobigo, eller? Heter den så? Gobigo på en 7 grams pil offset. Jag har ingen aning vad det heter. Och på min andra kommer jag köra en 7 grams piggershad motoroid. Så det hoppas vi på. Vi spanar lite på livescopen här, har vi sett någon fisk och så, men vi börjar fiska längs vassen här, så får vi se. Så nu kör vi. Fan vad skoj. Vi kammat 0 än så länge. Har 1,5 timme kvar kanske. Jag satt. Jädda. Vad fan är det jädda eller? Ja. Var är borrarna? Ja, det känns ju fantastiskt. En going. En fisk. Det var ju fisk. Nu jävlar, en bra. Borre? Det är ju inte... Få se. Oj, oj, oj. Han är riktigt fin. Nu driter vi i detta. Nu är vi framme på... herrgården som vi ska bo på. Det är alltså hästar som går löst här. Det är inhägnat naturligtvis, men ja. Rätt avslappnad attityd eller så skulle jag säga. Vi bara parkerar mitt på gården här. De bara, det är... vi ska ju åka först, så det är bara ställe. Ja, vi ska ta med pizzor upp nu på rummet. Patrik, du behöver inte vara rädd för att de sparkas. Akta bilen bara. Ja, pizza efter den här extremt hårda, långa dagen. Vi ses på rummet. Helt slut. Som sagt, vi gick upp 2 och för att ta oss till Kammarsund.
Och ja, alltså vi, framförallt jag, är ju total nybörjare på det här, så jag har ingen aning vad jag sysslar med egentligen. Jag fick några tips av några unga grabbar idag som tog, de tog en på 2,1 kilo. Shit, vilken fisk alltså. Så avundsjuk. Jag fick ju inte en enda abborre, jag fick några gäddor, men fick några tips av dem, så kanske man kan applicera det imorgon på morgondagens fiske. Och tipset var att fiska mellan 80 till 1,5 cm, alltså 80 cm till 1,5 meter ungefär. Och fiska på aktiv fisk, för de är fortfarande ganska aktiva. Så det ska jag försöka med. Vi provar något nytt ställe imorgon. Jag kanske sa allt det, jag kommer inte ihåg om jag sa allt det här vid rampen, eller om jag ens sa något vid rampen, det minns jag inte. Men, ja, alltså det är ju verkligen inte bara åka och hämta fisk i Kalmarsund, även om man ser på nätet och filmer överallt att ja, men det är så stora fiskar. Det är ju extremt stora fiskar här. Det är ju Sveriges borrmäcka. Men ja, det är inte bara hämta fisk. Inte för mig i alla fall. Kanske jag som är totalt kass. Jag vet inte. Men vi har 2 dagar till att fiska. Så ja, nej, nu måste vi vila upp oss. Käka, vila upp oss. Så ses vi imorgon. Ha det gött. Hej. Morgon i stugan. Åh, trött jag är. Men jag har ju sovit nästan en hel natt. Inga barnskrik. Det är skönt. Idag är jag ganska taggad faktiskt. Vi har några ställen vi ska snart traila i. Eller åka härifrån och traila i. Vi har några ställen idag som vi ska prova. Vi har några andra sätt vi ska prova. Alltså om man jämför med morgondagen. Vi kan säga så här att vi kan ungefär 100, minst 100% mer än vad vi kunde igår, skulle jag säga. Så jag är ganska taggad på den här dagen. Så idag tror jag fan vi petar upp någon. Och som vanligt på morgonen är jag för trött för att prata. Så att vi ses väl när det börjar närma sig lite kastfiske. Lite spinnfiske. Har du med dig kastspö, Fricke? Jag har kast. Eller fiskar du en nätspö? Nej, jag har kastspöet med mig. Ja. Så vi ses på böljan. Vi ses där inte. Dag 2. Nu ska vi köra med kräfta. Det här var inte det här. Jag vet inte. Det finns på borrbutiken. Jag kommer inte ihåg vad de heter. Patrik, vad heter de? Vad är det då? Det är Exxon är det ju. Exxon, vad fan heter de? Borde jag ju veta. Ja, det borde du. Jo. Muscleback finesse craw. Se där, ja. Flytande klor. Saltad kropp. Oerhört bra. Ja, där hör ni. Vi har börjat på ett ställe som, ja, vi har ju perspektiv här, livescope, men jag har inte sett någon fisk, men här har vi hört att det kan vara bra. Vi driver ju sakta neråt, märker jag. Jag har fått kameran här. Va? Det hände något. Lät något.
Där satt han. Ja. Borre. Ja, en liten rackare. Kul start, Första borren, fan vad kul. Åh, pappas första pappas. Vad fan fick jag pappas ifrån? Oh. En dag att minnas. Tog på, ja, nu lossnar jag in. Tog på en kräfta med av Musselback, vad heter, med en shaky head. Kolla, riktigt börjar bli riktigt feta och fina. Kul. Åh. Oh. På något sätt en liten milstolpe att få. Ja, jag fick ju förra året en fisk igen. En gräs. Vad sa gräs? Alltså, nej, nej, jag tappade den. Ja, nej, vad fan? Där satt han. En liten jävla. Att det är lite fisk här i alla fall. Det var ju så det var för Jens och dem när de var här också. De fick upp jävligt mycket fisk. Ja. De fick ändå ganska stora också. Så. Funny, funny. Det är skönt spö måste jag säga. Det här är gunkig finess. Jäkligt skönt. Kul att kräfta funkar på kusten. Jag tycker inte det funkar hemma där det går kräfta. Men här går det inga kräfta. Då funkar det bara som helst. Ändå. Ja, det är det nog. Ja, jag vet inte. Ja, fin. Oh, de är så fina här alltså. Oh. Kul att de hugger på jigg också. Eller jigg. Hur fan var det jag fiskar med, men fiskjigg. Ja, bra. Ned rules alltså. Ja, det är fint. Den var ju, den är skitfin ju. Ja. Ja, mycket fin. Ja. Runt kilot kanske. Är rätt, ja, hög. Ja, lite mindre va. 8 äkta. Vad sa du? 8 äkta kanske eller? Ja, men han är så hög tänkte jag. Ja, kanske. Han får nog gå som under kilot faktiskt. Ja. Men ändå. Ändå en trevlig fisk. Yes. Där satt han. Åh jävlar, jag höll på att kroka mig själv. Åh, vad kul att det ger lite. Efter gårdagens debakel. Provar att ankra lite här. Och se om det händer något. För det hugger lite till som tätt. Ja. Slutar det hugga då vet vi liksom. Där satt han. Nej. 1,8 kanske. Så en sån här firre, man blir glad för en sån hemma. Den är ju hur fin och god som helst. Är det kompis? Ja, den är bättre. Nu sitter den bättre på.
Den är inte jättestor, men den är bättre. Ja, det är det ju. Nej, du får det du hade här alltså. Ja, den är fin. Den är riktigt fin. Är du med? Ja. Nu kommer den. Ja, den är fan lång också. Oj, nu får jag fan vara tyst här. Åh, oh, jävlar vad fet. Men den här var också fin. Snyggt. Vilken fisk, va? Åh, oh, kolla vet du. Ja, riktigt gött. Vi ska väga den. Mäta den. Så, då har vi vägt och mätt. Den var 43. 12,80 sa du, va? Ja. Oj, oj, oj. Ja, på YouTube menar du eller? Ja. Jajamän. Jajamän. Rikskänd Agne Blåa Ekan. Ja, det, alla vet vilka det är, vet du. Ja, men fan vad kul. Ja, det är gött. Det finns ju stor fisk. 1800, det säger jag. Det är, då är ju min resa gjort. Ja. Alltså får jag nytt pers så är det ju... Ja, jag vill också ha nytt pers. Det är lite... Oh, ja, det är jätte, eller? Såg du den? Ja, jag såg det snart. Vilket jävla huvud på att tappa hela spöet! Det känns som en jädda. Ja, det måste vara en jädda alltså. Vilket satans hugg. Oh, annars hade jag bajsat på mig. Nej, men kul. Kul att bli igenkänd. Det är en som kände igen en från YouTube. Har inte du en sån där blå eka? Det var det jag blev igenkänd för. Har inte du, är inte du som har den där fula blåa ekan i skogen? Så jag blev igenkänd. Fan, vad skoj. Jag orkar inte bråka med dig. Jag fiskar ju borre för fan. Kom igen, kom igen, kom igen. Där satt han. En liten jävla. Tog han på botten. Fan, han är ju gal. Vad sa du? Nej, nej. Jävlar. Fan, den här slim shady i den här färgen, men den verkar hegat till. Ja, den är den här kompa. Ja, riktigt. Tjena! Det var några mindre, men... Ja, det är mindre med, så. Ja. Ja, det är klart. Är ingen större där ute heller, eller? De finns där. Precis. Ja, ah, fan. Det är de här pyttesmå. Jag såg det följde efter 40-11 000 också. Hallå. Nu har vi tagit oss riktigt långt in i morgonen. Och det är mycket grumligare vatten här. Det ska ju vara bra, säger jag. Alltså de säger ju så här också om kustfisket, att de lärde att alltså det är ju verkligen nötfiske som gäller många gånger. Att man, ja, får nöta helt enkelt. Bäst är gryning och skymning. Oh, där satt han! Jäkla jädda! Förvånad jag blev. Har inte fått fisk på länge. Den är inte jättestor, men... Ja, den är inte jätteliten heller. Du får knipa dig. Vad fan hova här? Eller? Är det en gädda eller? Nej, det måste vara en borre.
första kasten med miss. Eller vad fan var den gädda? Nej, en borre. En stor. Nej, ja, relativt. Runt kilot, ja då. Oj, så. Där satt han, kolla. Den var fin, va? Ja, riktigt fin. Jag vet, en lite mindre än den första. Oj, oj, oj. Kul! 40, 42. Och så vi har inte vägt den, men... Just motvikt du agerade där. Kunde inte filma. Ja. Ah, vad kul! Första kastet med missile baits. Jag vet inte vad den heter riktigt. Med Junebug-färgen, lila. Jag har inte provat den. Kul! Kör vi! Lite stämning så gör den här, eller ja, det är inte dålig stämning i båten. Det är ingen fara, men kul när det hugger. Jag har inte huggit på tanen, jag har letat lite och sådär. Då är det klart att trevligt med en fisk. Haft något hugg, fått någon gädda sådär. Men jag menar, vi åker ju inte hit för att plocka gädda. Räcker ju att slänga ut betet utanför ytterdörren hemma typ. Fiskar på en meter nu. Det är så här stubbgräs här nere. Det är, jag vet inte. Måste fiska så här rätt mycket för att vänja sig vid det här fisket. Alltså. Tror jag. Det känns ju totalt ohett som, alltså, som insjöfiskare att stå så här och fiska. Tills jag märkte att det faktiskt hugger. Åh, jävla gädda som följde efter. Jag har patte. Ska jag hålla? Var är du? Jag tror att det var rätt lång lina. Så. Snygging. 700? Ja, ja, riktigt nice. Kul. Var det där eller? Ja. Ja, ah, den är halvfin. Kom igen. Ja, oh, den är fan fin alltså. Åh, oh, jävlar, den är stor. Den är stor. Ta lugnt bara. Åh, oh, jävlar, vilken fisk. Åh, oh, vilken jävla fisk. Den är fin alltså. Den är fin. Snyggt. Ja, den måste ju vara rätt stor. Men där är stor. Ja, men ska jag filma fisken? Ja, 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 men kolla. 1760 och 49 cm. 49 cm kustborre, det är rätt fint. Släpper vi tillbaka denna otroligt vackra skönhet. Huva mig, medan jag håller på och gråtit över den fina fisken. Har Patrik faktiskt dragit några fiskar nu? Ja. Det är kul. Det är kul när det hugger. Åh. Det är fan vad roligt. Det känns så gött också när man har kört 40 mil och så ger det lite fisk. Lite bättre.
Kan det vara en bra? Han är bättre alltså. Va? Ska jag hova? Fuck. Vad sa du? Nej, vilken idiot. Den är fin. Den är riktigt fin för helvete. Jo, den är ju... Den är inte lika stor som din, men den är... Den första ungefär. Ja, det är den. Fucking hell. Fan, vad är det? Grattis äntligen, så att... Äntligen, Patrik. Skitsamma. Ja, den är fin. Åh, shit. Riktigt gattigt. Nice. Ja, släng in den nu då, Sofie. Nej, 47? Ja. Ja, nej då. 1590. Ja. 1590. Mm. Ja. Vad fan större än vad jag trodde han var. Fan vad gött. Blöt inte ner min båt där bara. Vad sa vi? 1590 och 47 centimeter. Jajamän. Ja, vilken skönhet. Vilken skönhet. Bara kastar direkt efter och Patrik bara hugger på direkt. Det är ingen sån där riktigt superliten. Men det är nog rätt så skaplig ändå. Den är det. Var är han? Eller hon? Där. Oh, för helvete. Akta. Tar du hår? Oh. Ja, det var inte lika stor tror jag. Jävlar, jag trodde jag skulle putta i dig där. Igen? Bra. Shit alltså. Ja, den är... Den är inte så stor. Jag ser fan ingen. Nej, han är bakom motorn. Han är inte så dålig. Nej, men vad fan, vad heta det du då? Herregud. Vilken gubbe. Står man som en statist? Men sluta, håll på nu. Hallå då. Hallå då. Det är ju för fan inte ens 1500. Jo, det var det. Ja, 1500 prick var det, va? 1500 prick. Ja. Kör bara. Åh, fy fan vad nice. Simma då. Ja, det är bra. Det är väl ett subid. Bra, fan vad kul. Jag hinner inte fiska. Patrik bara slänger ut och drar fisk efter fisk. Jag ska testa ett kast till med den här kräftan. Är han bra eller ska jag hjälpa dig? Ja, jag kan nog ta den. Ja. Nu har du sagt det. Fisk. Han bra. Ska jag hova? Va? Är han bra? Ja. Oh. Ja. Allt är så med 1200 kanske. Ja, större än vad jag tror inte. Den där är ju inte... Oj, oj, oj. Det är rätt knubbig vankar. Ja. Jag ska försöka ta en bild snabbt. Jag kan ta en bara direkt. Jag fiskar nu. Du får vänta. Ska du väga den, eller? Jag vet inte. Jag kanske mäter den överskott. Ska jag se. Ja. Ja, den är ju rätt liten så att... Nart. Sitter vi i bilen efter passet och... Det visade sig bli ett ganska lyckat pass med, ja, det var ju en hel del fisk och en hel del stor fisk också dessutom. Patrik, du drog ju 4 över kilot i alla fall. Jajamän. Och jag drog 3 över kilot.
Den tredje var väl runt kilot. Den längst in där imorgon. Men den var nog över. Ja. Men den är inte så långt. Ett och ett kanske. Ja, ja, vi har en dag kvar. Och det, jag är riktigt taggad. Så får vi se. Vi har inte bestämt hur vi ska göra. Men ja, vi får väl se. Men nu ska vi hem och käka. Ladda batterierna på båten och oss själva. Och sen upp ännu tidigare imorgon. Så att, ja, vi ses väl då. Ha det så gott så länge. Skitfiske på er. Ja. Ja. Så ses vi. Hej då. Sista dagen, Patrik. Hur känns det? Ja, det känns bra. Det känns bra. Ja. Fint att komma ut igen. Jag håller med. Sista dagen nu. Klockan, vi är lite tidigare idag. Klockan är 7 nu. Vi är väl på plats precis när mörkret ja, det börjar ljusna redan. Jag ska köra, jag ska lägga mer tid på Ned idag, tänkte jag. Ned med en sån här mass. Nu kör vi. Jag har en bit kvar istället, så ses vi där. Är det nu det händer? Nu kör vi en avbiten missile bait. Quiver heter de, va? Quiver. Inte speciellt lång nu, efter jag bet av den. Ska man få sin första. Första torsk på det här. Det är något jag mot. Där satt han. Helvete. Första hugget på Ned. Kommer en liten bajs. Ja, en riktig tjockis. Tjockis. Står de där ute då? Nu är Patrik på dem. Nu, vi har fan kämpat hur länge. Han är där. Hovare. Vad i helvete, det här kan vara en bra fisk. Eller det är ju en bra fisk, det ser man ju. Var är den? Oh, den är fin. Den är riktigt fin. Oh, den är fin. Smack i backen. Den är riktigt fin. Vad tog den på? Nädring. Fan vad kul. Från ingenstans. Jag har inte huggit på hur länge som helst. Jag hade inte huggit på hela dagen för mig. Men... Vilken tanker. Ja, fin fisk. 15,50, 48 eller vad var han? Ja, nästan 48, 47,8 skulle jag vilja säga. 47,8. Om vi ska vara precis. Ja, shit. Ja, men, det var roligt. Ja, riktigt gött. Vi provade ett ställe här, vi hade väl inga förhoppningar egentligen. Men det är mycket båda ute nu, men så jäkla kul att det högg på. Då provar vi här lite till. Jag har ju fått en fisk idag, eller något, två kanske. Så jävla kul. Du har fiskat bra idag. Ja, men det har ju bara varit smått, så det var ju jäkligt roligt när det dök upp en sån här. Ja, riktigt kul. Det har inte varit några... Över kilo, de flesta var långt ifrån så att... Oj. Fan vad kul! Då ska vi se... Du ville att jag skulle prova den jiggen du använde, du har ju fiskat bra som fan på den, Johan. Nej, jag ska ha eken. Jag ska ta några jävla tips. Jag klarar mig själv. Jo, fick man äta upp. Kanske ni undrar varför jag har solglasögon när det är mulen och grådis idag. Det är för att jag är så jävla bitter nu. Jag får ingen fisk överhuvudtaget. Patrik fiskar ut mig rejält. Det är ju så kul att det går att fiska i båten. Men jag hittar inte, jag fattar inte. Patrik vill att jag ska prova ett bete som han använder, men jag tror inte det ger någon fisk. Tror du verkligen? Det är så jävligt överlägset mest fisk. Men vad är så jävla töntig? Man vill säga, nej, jag vill hitta ett eget bete som ger en stor fisk. Ja. Men jag fiskar halva dag nu. Jag har fått en eller två abborrar, jag vet inte. Du har väl dragit i alla fall 10. Ja, förlåt då. Mer.
11 kanske. Nej, men 15 där bara, så det är ju total utklassning här. Men det är trögt idag, Trycker på väg ner. Grått, disigt, blåsigt. Ja. Men vi krigar på. Bjuder du på en godis? Tackar, tackar. Lite godis picker alltid upp. Ja, nej men plockar upp elmotorn nu och gasar iväg. Då kör vi. Jag fortsätter dra fiskbottryck här. Det är ju kul va, men jag vill också ha fisk. Jag kanske måste krypa till korset och låna en sån där av dig. Det gör ju extremt ont. Jag satt den! Är fin. Åh, hej! Aj, aj, aj. Ja, mycket fina. Slim kärlin. Ja, det här, jag kan ju säga att det här räddade hela min dag. Ja, det blir lite skit. Nej, sluta. Du filmar kanske. Jag vill ha lite seriös film. Ja, satta. Ja, tack. Jag vill gärna ha lite seriös film. Nej, det ska. Jag vill lägga oss och fiska. Aj. Åh, kul. Jag kastar rätt in den. Är du hugg? Vet han av allt? Ja. Nej. Åh, jävlar! Den kan... Nej, den är inte stor. Här kommer han. Ja, lugna ner det. Vad fina. Oj. Härligt. Och ni förstår inte vilken lättnad det här är att få känna. Alltså, visst, man åker till de här ställena för att ta riktigt stor fisk. Men det är så skönt efter den här dagen att få känna att man inte är helt sopig. Då var den här helgen till ända och jag är helt jävla slut, rent ut sagt. Hur mår du? Du känner dig pigg och fräsch. Ja, skenet bedrar, skulle jag vilja säga. Ja, okay. Jag är rätt sliten. Var på ostkusten i dagarna 3 och fiska abborre. Trots 2 sega dagar, eller ja, för mig riktigt sega dagar, så hade vi ändå gårdagen att glädjas åt. Idag, vi avslutade ju rätt snyggt ändå. Vi hittade fisk och jag fick känna på lite spöbö i alla fall. Men överlag så är jag skitnöjd med helgen och jag fick fan störst fisk. Det fick du absolut. Med råga också. Ja, det är ingen förvånande. Absolut inte. Inte någonstans. Så kan jag inte säga. Hur som helst, jag är jävligt nöjd. Igår hade vi riktigt bra fiske. Det var en bra lärdom det här. Och nu vet vi lite ställen till nästa gång. Och jag menar, ostkusten är rätt stor. Så att det finns också ställen att utforska. Det här blev ju... Alltså jag kunde ju inte komma med så mycket tips. Och Patrik kanske kom med tips. Men det hörde inte så mycket. Jag vet inte. Men som sagt, jag är helt grön på det här. Jag har aldrig varit här ens. Jag har varit i Västervik en gång, ostkusten en gång och fiskat där. Annars är jag helt grön, så inga tips eller någonting. Så ni fick mest följa med nu och titta hur jag gjorde. Kanske inte blev så mycket matnyttigt sagt egentligen. Men så får det vara. Det är ju bättre att hålla tyst än att lura i er massa dumheter. Tack så mycket för att ni tittade. Jättekul att ni ville följa med. Vi ses i min nästa vlogg, och tills dess så kan ni väl gilla klippet om ni gillar klippet. Och glöm inte heller att prenumerera. Gå in och följ mig på Instagram, Flinkfishing. Gå in och följ Borrebutiken på Instagram,
borrebutiken.se. Nog snackat, nu måste vi köra. Så vi ses i nästa vlogg. Ha det så gott så länge, skitfiske på er. Tja då!